Det sägs ju att man inte ska generalisera och säga till exempel att Tyskland ej är bra. Det ska man inte heller i allmänhet, jag tror. Men detta gäller inte om det land där norrmän bor. Norge, Norge, det är ett ruttet land. Norge, Norge, ett jävla rövarband. Norrmän, norrmän, de fiskar dåligt torsk. Om du ser en slisk och han sticker åt en fisk, är han utan tvivel norsk. Bravo, det är rätt. Ja, norrmän är förskräckliga, så fula och så små, med slipsar som är äckliga, med norska blommor på. De larvar sig och sjopar sig och joddlar och står i. Man frågar sig när det vann de ser, hur korkade kan man bli? Tjo! Norge, Norge, det stiger aldrig fram. Norge, Norge, med 1000 hem. Norge, Norge, du skamfläck på vår jord. Känn det står en stank ända ut i Doggers Bank från ditt norska smörgåsbord. Man borde ge en riktig smäll till Norge som nation, för att de har så fula fjäll och taskig folkpension. De gör ju inga bilar och cyklarna är kass, och deras store ende skald, han heter Peter Dass. Norge, Norge, är världens sämsta land. Norrmän, norrmän, de borde ta som hand. Norrmän, norrmän, det folk som Herren gav en hopplös håg och en panna som är låg, så att hatten ramlar av.